อาทิตย์หน้าหนูหยุดทั้งอาทิตย์เลยอันนี้ก่อนI'm sorry.
Mm. They went. Ja, det är pizza. Charlie. Vad är det med det här? Det där med garage. Mina fönsterlejor, det kostar 75-125 för att låta sånt. Som man avsläppar. Vill de ha pengar för? แม่บอกว่าจะไม่ทำผิดไง
Ska vi fortsätta här eller? Jag har bara några frågor kvar. Hur ofta händer det att du har svårt att gå ner i varv? Koppla av när du har en stund över. Det har du egentligen inte varit. Du sover direkt. Ibland. Va? Ibland. Ibland eller sällan. Hur ofta händer det att du kommer på dig med att prata för mycket i sociala sammanhang? Sammanhang? Ja. Det händer väldigt ofta. Alltså du menar att du babblar som alla som inte får prata något. Det är bara du som babblar. Mm. Är det ofta så? Eller? Ja. Ibland? Ja, ibland. Hur ofta händer det att du avslutar meningar åt den som du talar med innan du själv hinner avsluta? Va? Hur ofta händer det att du avslutar meningar åt den du talar med? Så du säger, de är för långsamma att prata. Bla bla bla, och jag så skulle jag förklara detta. Och bla. Du bara, ja men du menar så här? Ja, jag, typ så här. Jag stör mig på människor som... Ja, det händer ju alltså. Okej, okay. Då ser vi här. Hur ofta då? Ibland. Sometimes. Hur ofta händer det att du har svårt att vänta på din tur i situationer då det krävs? Om jag väntar för länge så väntar jag inte. Alltså jag bara... Vad gör du? Jag går därifrån. Hur ofta? Bland eller ofta? Eller mycket ofta? Bland eller sällan? Ofta. Jag gillar inte att stå i kö. Hur ofta händer att du avbryter och stör andra när det är upptagna? Händer att du avbryter och eller stör andra när det är upptagna? Vad menar du? Ja, men du sitter och... Om du menar att jag brukar alltså, avbryta personen? Ja, du menar i vissa fall... Kan folk till och med uppleva personen lägga sig eller inkräkta? Att du gör det. Nej, jag står inte frågan riktigt. Vad händer att du avbryter större andra när du är upptagen? Bara ett exempel kanske, om din kompis sitter och gör läxan där, så kommer du där. Vad ska vi göra? Ska vi inte göra det sen? Vad tycker du?